Ja, hejsan på er. Pojkar och flickor, kärringar och gubbar. Då ska vi åka ut till Sandhamn. Och vi ska ta en ny färja som går ifrån Stavsnäs ut till Sandhamn. Och det är båttaxi som kör den här färjan. Det är en stor katamaranfärja som går väldigt snabbt. Det tar bara 30 minuter att ta sig ut till Sandhamn ifrån Stavsnäs. Och tar lite längre tid med den vanliga Vaxholmsbolaget. Så att vi drar iväg ifrån Stavsnäs brygga vid riktning mot Sandhamn. Och just i början här så går det lite långsamt. Man får inte köra så fort in i hamnen. Vi ser dels Vaxholmsbolagets båt Sandhamn. En trevlig båt ska jag faktiskt rekommendera. Den stannar ju på massa bryggor på vägen. Det går lite långsamt, men snart ska vi dra upp farten och vi har, jag tror, två stycken motorer på den här båten. Det är ju en katamaran. Så där, ja, så ser det ut när det går full fart, va. Det går faktiskt rejält fort att åka. Det kan vara lite blåsigt på soldäck, va? Men det får man kosta på sig. Sirene heter båten. Kommer från Norge och tillverkades 2007. Så det är en tämligen modern båt. Ja, två stycken framhärdar att sitta uppe på soldäck. Ja, vi är förföljda utav en snabbgående båt och vi trodde att vi kunde hålla undan för den, men den var nog lite snabbare än just vår båttaxi. Titta så tjusigt den glider över vågorna. Nu går det full fart. Den går lite fortare än våran färja trots allt. Ja, då glider vi in emot Sandhamn. Det här är den lite grann äldre bebyggelsen, den ursprungliga bebyggelsen i Sandhamns by, om man får kalla det för det. Vi skymtar också lotsutkiken längst bak i bild. Då glider vi snart in i själva hamnen i Sandhamn. Vi kommer att passera. Här möter vi saxaren som har varit gjort ett besök och lämnat av resenären. Och på vägen in så ser vi då kustbevakningens fartyg som ligger inne just nu. Och vi kommer även att se båtar som tillhör lotsar som kan lotsa fartyg. Vi ser en pilotbåt där borta och vi kommer att se ytterligare några båtar som tillhör lotsverksamheten. Där har vi dem. Det är båt nummer två, båt nummer. Och längst bort ser vi också Sandhamns hotell. Jag har några resenärer som ska åka någonstans. Ja, vad vill damen? Vill hon ha pengar eller vad vill hon ha för någonting? Jag vet inte riktigt vad hon vill. Lite märkligt kan man ju tycka. Ja, här är vi nu över själva båthamnen då. Och vi skymtar då från andra sidan då själva. Ja, så där ser en lotsbåt ut lite på nära håll. Ja, Sandhamns värdshus är ett av ställena man kan äta på. Det är ett trevligt ställe. Det lilla röda huset som låg nedanför där, det var tidigare en motorverkstad. Ja, vi har nu lämnat över de allra flesta resenärerna här i Sandhamns by, eller Sandhamns brygga. Vi ska vidare nu till Trouville, som är en lite mindre brygga som ligger på öns, vad blir det, sydöstra udde ungefär. Och ligger också närmare dit jag ska besöka, nämligen min brors svägerska. Det blir kortare avstånd. Vi ser lite nybyggda hus här. Det är en skärgårdsby som är under uppförande, ska bli klart i midsommar. Där kan man då hyra in sig på veckobasis. Man kan också köpa de där fastigheterna. Då får man väl någon vecka eller så där i om året då. Sen efter ett antal år så övergår hela verksamheten till de som har köpt dem. Då kan man bo där året runt då. Trevlig liten by, lite kompakt kanske, men så ska det vara. En del andra har ju lite större hus. Man kan bo i då och få plats med både det ena och det andra. Ja, närmar vi oss Trouville då. Det är en angöringspunkt där det finns bryggor och sånt. Så här står det ut inne i båten. Ja, vad ska man säga om det? Funktionsdugligt, inte speciellt charmigt, men det fungerar. Och det är kanske det som är det allra viktigaste. Nu har vi gått till stranden i Trouville, dit som de flesta ger sig då, om de inte ska stanna in i byn och gå på
restaurang eller krog. Men här kan man då bada på de fina stränderna i Trouville. Antingen kan man gå av redan i Sandhamn, i själva byn där, och gå hit. Eller kan man göra som vi gjorde, åka till Trouville och ha lite närmare till stranden. Och här kan man vara vid lilla lagunen, kan man kalla det för. Där man har en liten egen liten lagun med en liten strand, om man nu inte är så att det är många andra som redan ligger där. Ja, det finns en eller annan kåk som inte är helt obetydlig. Här är en av de andra stränderna i Trouville. Det är bägge de här två stränderna som vi tittar på, eller allt vi tittar på. Det är alltså öppna stränder, det är inte privata stränder. Ja, så om man inte vill bada kan man ju segla. Eller man kan sola, även om man är lite dold bakom lite diskret gräs. Det är alltid skojigt att filma träd och tallar och sånt. Ja, där är det ett litet barn som njuter av att vara... Ja, ser vi här är det lågvatten. Stenarna har rest sig. Ja, det finns många olika varianter på att röra sig på havet med segel och med motor. Ja, man kan ha gummibåt också. Eller man kan bara, som vi gjorde faktiskt också, bara gå runt och vandra på klipporna. Men se upp, det finns faktiskt huggorm här, måste man tänka på. Gummibåtar kan man ha, ger möjlighet att angöra en strand utan att behöva angöra en brygga. Ja, nu har vi badat klart. Vi ska åka hem igen. Vi ser på den här lilla nybyggda byn ifrån stranden. Eller från vägen. Ja, min bror där. Kolla på husen där. Och så här ser de ut ifrån kajsidan. Då. Ganska tätt bor man i för sig. Va? Men ja, det blir lite plankor över. Ja, här har vi den ordinarie båten vid Saxaren. Jag tror det var den båt som vi mötte faktiskt på vägen in lite tidigare. Den har varit hämtat resenärer. Ja, de som inte vill åka kan ju gå och handla i sommarborden. Saker som de behöver eller de inte behöver. Eller köpa en glass i den ikoniska glasskiosken på nere vid Sandhamnsbrygga. Ja, Saxaren ger sig iväg in mot stan. Det är lördag kväll. Det är väl en annan som ska in. Och här kommer min båt. Ja, min båt, den båt jag ska resa med. Nämligen Sireni. Då från Stas, att den går lite fortare. Och det var faktiskt också väldigt, väldigt billig. Jag betalade bara 65 kronor för en resa. Ja, det blir ju 130 när jag ska hem också, vilket jag ska nu. Så nu väntar vi på den, den angör bryggan. Nu är det faktiskt som så då att den ska faktiskt först bort till Trouville och vända innan den kommer tillbaka om man får stiga ombord. Men ja, så här ser båten ut i alla fall. Ja, det var slutet på den här lilla resan just till Sandhamn. Kan man göra lite lätt antingen åka med den här båten eller andra båtar. Men man måste först ta sig till Stavsten. Det gör man lämpligt med buss. Ja, bror min han kollar upp att allting är riktigt. Vi syns snart igen. Välkommen tillbaka.